Hej och välkomna till Pep Talk, pedagogiska panelen som samtalar om högskolepedagogiska ämnen. I det här avsnittet ska vi tala om studentaktivt lärande och studentaktiva salar, alltså Active Learning Classrooms, ALC-salar. Kristoff, kan alla seminarier utformas studentaktivt? Ja, Och Annika, är ALC-salar och studentaktiva arbetssätt inkluderande? Passar de verkligen för alla? Ja, Och Åse, är ALC-salar så mycket bättre än andra salar? ja, absolut. Vi ska ta en titt på hur en ALC-sal är utrustad, vilka möjligheter och utmaningar som finns. Vi ska få höra vad studenter tycker och hur några lärare gör. Och vi ska kika på hur du kan komma igång med studentaktiva arbetssätt. Snart ska ni få berätta mer, men först ska vi ta en titt på vad som ligger bakom designen av ALC-salar. En ALC-sal, Active Learning Classroom, är designad utifrån forskning om aktivt lärande och interaktiv undervisning. Den här salen är gjord för att studenter ska kunna arbeta i grupp vid de här borden. Och alla grupperna kan vara igång och prata samtidigt och det blir ändå inte jobbigt med ljudet. Nu är vi i lärarplatsen. Härifrån startar man upp salen och här finns det som man kan styra ljuset och det finns mikrofoner och sen så kan jag också välja på vad som ska delas härifrån. Så till exempel kan jag dela min PowerPoint-presentation till en eller flera gruppskärmar. Nu är vi vid ett av gruppborden. Härifrån så kan en i gruppen dela sin skärm till en större skärm på väggen. Vi har också en whiteboard per grupp och det går att dela bilden mellan de olika gruppskärmarna på väggen. För att komma igång snabbt med aktiviteterna i salen krävs ofta att studenterna förbereder sig i förväg. Ja, här fick vi besöka en ALC-sal på Campus Albano på Stockholms universitet. Och då vänder jag mig till panelen. Vad är egentligen studentaktivt lärande? Annika, vad skulle du säga? Ja, det är ju ett sätt att få med studenter, att de tar ansvar för sitt lärande, men också att det får bli en interaktivitet och ett utbyte av erfarenheter och reflektion. Så jag tycker att det är ett väldigt bra koncept. Vad säger du, Åste? Du som arbetar med detta uppe i Umeå, känner du igen hur salen ser ut? Och hur tänker du kring studentaktivt lärande? Ja, absolut. Jag känner igen utformningen och jag kan bara instämma med föregående talare om fördelarna med vad ALC-salen erbjuder. För där så sätter den ju väldigt tydligt studenten i centrum och främjar samarbete och stödjer en process. Upplever ni att studenter lär sig mer, lär sig bättre eller lär sig på något annat sätt när man arbetar studentaktivt? Du nickar, Kristoff. ja absolut. De tycker det är roligt i slutändan. Så i början är de lite nervösa. De tänker hur ska det gå till och hur ska vi samarbeta. Men efter lektionen, det är nästan att de har blivit andra människor. De har vuxit i sin roll som studenter. Så det är det som bidrar till en bra stämning. Och det är därför också jag skulle rekommendera att testa just den här metoden. Mm. Ja, Annika, varsågod. Och jag tänker också att det handlar om planering och hur man har utformat själva seminariet. För att det går ju att ha ett väldigt lärarstyrt seminarium även om du är i en ALC-sal. Så att planera och fundera kring hur man vill designa sin undervisning, det tycker jag är väldigt viktigt. Vilken sal den är, men det är väldigt spännande att arbeta i en ALC-sal. Mm. Åse, berätta, hur tänker du kring det här? Och att du så tveklöst sa också att de här salarna är bättre än andra salar. Ja, och då tänker jag framförallt att det gynnar och stöttar och främjar samarbete mellan studenter. Men också som vi såg i filmen från Albano och er ALC-sal så möjliggör man ju att studenterna kan synliggöra, visualisera sina processer. Och som lärare kan man följa lärandet på den interaktiva skärmen eller whiteboard, vilket är en stor fördel både för studenter och mig som lärare. Så frågan är då, kan man också arbeta på det här sättet i andra salar än ALC-salar, det vill säga studentaktivt?
Ja, absolut. Det finns egentligen en koppling mellan det fysiska rummet och det tekniska rummet. Så man får liksom designa sin lektion, se vilka möjligheter man har som lärare också innan man välkomnar liksom studenter i rummet. Så det är det som är också en väldigt fin utmaning. Mm. Att arbeta studentaktivt och att komma in i en ALC-sal, det kan ju innebära både möjligheter och utmaningar. Nu tänkte vi fråga studenter vad de ser för fördelar. Det är inte så sterilt, utan det är trä och det är lite härligt och det är kul med de här skärmarna. Det är väldigt bra för grupparbete i mindre grupper. Där man behöver inte höra vad hela gruppen vill säga eller andra studenter i andra grupperna. Det är lättare att samarbeta när man sitter där. Man kan jobba med flera olika projekt samtidigt och flera presentationer. Så det blir liksom ett mer interaktivt och flytande arbete. För då har man en skärm, man har också en whiteboard som man ska skriva på så att du kan visa och skriva spontant grejer. Och du har din grupp i en runt bord där det är lättare att alla får lika stora chanser att prata. Jag älskar att presentera saker lite högt och i bild. Och jag tycker att de här salarna fyller den här funktionen. Ja, panelen. Här hörde vi studenter berätta hur de upplever det. Jag vänder mig till dig, Åse, först. Känner du igen något av det här du hörde? Ja, absolut. Jag satt och nickade instämmande under hela filmen och det är jättekul också att höra studenternas syn på vad de lyfter som möjligheter. För det överensstämmer till stor del vad jag som lärare själv tycker de här salarna bidrar med och underlättar. Vad säger ni andra? Bland de roligaste seminarier jag har haft har varit i de här stora ALC-salarna. Där det har varit ett bubbel av aktivitet från studenternas sida på ett helt annat sätt tycker jag. Själva rummets utformning, runda bord och så vidare. Så bland de bästa undervisningserfarenheterna jag har haft har varit tillsammans med studenter i ALC. Christoph? Jag instämmer med den känslan egentligen. För mig, det som var roligt också är att det kändes att jag hade olika parallella lektioner. Att det fanns olika världar liksom i rummet. Att jag kunde liksom vandra mig inom olika projekt som en studentsal. Liksom. Så det är någonting som är verkligen en fördel med ALC-sal. Att jag kan liksom se på lektionen från olika håll och olika perspektiv. Och från olika studentsperspektiv. Så det är det som är kanske den bästa presenten med en ALC-sal. Ja, här kommer du in på lärarrollen. Hur påverkas den eller förändras den i ALC-salen? Och du har nämnt lite. Vad säger du, Åse? Ja, jag skulle säga att det är så tydligt att när man kommer in i en sån här sal så är det inte givet vart jag som lärare ska befinna mig. Och det signalerar också att det är inte jag som står i centrum. Utan jag får ju inta den här rollen av guide. Och jag tänker att man måste vara lyhörd eftersom det pågår ju så många parallella diskussioner eller projekt. Och då att som lärare faktiskt få möjligheten att kunna fånga upp och ge feedback i stunden där studenterna befinner sig och bäst gynnas av den här feedbacken. Det är en fantastisk möjlighet de här salarna erbjuder. Och från ett studentperspektiv så har vi hört att vissa anser att det blir mer jämställt. Vad säger ni om det? Alla deltar ju hela tiden. Så jag tänker på väldesignade seminarier där man har tänkt ut ordentligt vad det är studenterna ska göra. Men också att de har en så stor del i att ta ansvar för sitt eget lärande också. Så att det är en balansgång, men det är mer jämställt och alla kommer till tals. Och det tycker jag är fantastiskt fint. Jo, alltså du har nämnt ökad genomströmning, att fler studenter lyckas. Kort replik på det. Ja, du nämnde frågan tidigare om det här faktiskt gynnar studenters lärande och jag säger ja, det gör det och det visar forskning och det har vi också sett i egna studier som när vi har följt studenter som har gått in i den här typen av miljöer som stöttar ett studentaktivt lärande där genomströmningen ökade faktiskt markant. Och studenterna i intervjuer också satte egna ord på. De sa att det är som att kunskaperna sitter bättre. De sitter på djupet, vilket ju är fantastiskt. Ja, men tack så mycket för det.
Och nu har vi pratat om möjligheter med ALC-salar och studentaktiva arbetssätt. Men det finns ju också utmaningar. Och då är frågan, vad säger studenter om det? Det var lite svårt i början bara. Saknades lite instruktioner skulle jag säga. Om man inte känner till det så hur det fungerar kanske var lite utmanande i början. Liksom hur man ska koppla upp alltså, sin dator till skärmen. Som föreläsningssal är de lite kluriga för att alla kollar på lite olika håll för att de här skärmarna är på flera ställen. Och sen föreläsaren ofta står i mitten så det kan vara att man har sin rygg mot föreläsaren för att kunna se PowerPointen. Ibland har det saknats sladdar. Det är ju många som har Mac idag och då har det saknats de här uttag USB-C ibland. Om man kommer sent då får man den sämsta platsen. Ja, nu då apropå utmaningar, panelen. Vi hör bland annat om att det saknades lite instruktioner. Är det någonting ni känner igen? Ja, absolut. Så det är någonting som händer nästan hela tiden. Att i början man är lite osäker som student också. Vad är det förväntan? Ska vara liksom man tänker kanske mest på innehåll också. Ja, men det är den där som jag måste kunna. Men just den formen, hur ska man aktivera studenter? Så det krävs lite tid och jag tror det är viktigt att kunna också lämna utrymme åt studenter så att de får testa lite också det praktiska i rummet. Det är inget fel. Så den där kaotiska känslan är ganska normal i ALC-undervisning för i alla fall för början av en lektion. Mm. Är tekniken den största utmaningen, Åse? Ja, det är en stor utmaning, men jag skulle säga inte nödvändigtvis. Det behöver inte vara det, för där vill jag också slänga in att här kan man ju arbeta. Det finns ju de som säger att man har en low-tech ALC-sal, för man kommer jättelångt med whiteboarden som också. Men ja, teknik är en utmaning som studenterna i filmen också säger, att det kan saknas kablar och man har lite olika datorer och programvaror som ska kommunicera och inte alltid gör det. Du, Annika, har sagt att det ibland kan bli lite rörigt för vissa studenter med tanke på studenter med olika funktionsvariationer exempelvis. Mm. Och det är ju ett ökande antal studenter som har det. Och jag tänker att vi kan behöva vara lyhörda. För även om det är ett fantastiskt rum och jag älskar att jobba i ALC-salar så har vi studenter där ljud och bilder och allt, det kan bli lite mycket. Men då kan man ju tänka på var man placerar en student och vara lite lyhörd. Behöver man ha hörselkåpor på sig eller någonting i den stilen. Men däremot så även om man har en funktionsnedsättning så har de allra flesta tyckt att det är väldigt roligt att vara i en ALC-sal. Och sen tänker jag också att det är många som stimuleras av den här aktiva miljön och behöver den. Att man kan röra sig i rummet, att man får intryck. Så det beror lite på, men man kan bara fundera lite grann på hur man kan hjälpa studenter. Men de allra flesta tycker det är fantastiskt att komma in i de här rummen. Ja, då har vi hört på de möjligheter och utmaningar med de här salarna och med studentaktiva arbetssätt. Vi ska nu gå in konkret på hur man kan komma igång med ALC-salar. Hur ska man tänka när man gör ett ALC-upplägg? Vad ska studenterna göra hemma och vad ska de göra i klassrummet? Vad ska de göra fysiskt och vad ska de göra online i molnet? När och hur ska vi använda oss av salstekniken? Ja, hur ska man tänka när man gör ett ALC-upplägg eller ett studentaktivt undervisningspass? Nu vill vi höra lite konkreta exempel från er, ni som har bred erfarenhet av det här. Och jag börjar med dig, Åse. Hur tänker du? Det är många saker som kommer upp, men för att säga några saker som vi har hört också tidigare i diskussionen, det är det här med vikten av att faktiskt planera sin lektion, sitt undervisningsupplägg. För det är någonting annat när man går in i de här ALC-salarna, och jag skulle säga en vanlig missuppfattning när man pratar om studentaktiv undervisning är att man som lärare tar ett kliv tillbaka, men jag skulle snarare vilja hävda att här i den här typen av miljöer så måste jag som lärare ta ett kliv framåt, trots att jag då blir inte i centrum, men jag måste styra aktiviteterna ganska tydligt och guidas för att hjälpa processen framåt. Mm. Och jag vet att du, Kristoffer, har talat om ett sorts tyst ledarskap.
Ja, absolut. Jag tror att det som är viktigt här är att kunna kanske förklara lite syften också med själva lektionen. Varför vi har också en undervisning på det sättet. Kanske olika steg, lite som en karta som jag ger till mina studenter. För att säga, här ska vi resa tillsammans genom olika kanske begrepp eller momentum. Och sen kan vi köra igång. Men det är viktigt att planera precis och att ha liksom, och ge det här perspektivet så att de vet vad som kan hända ungefär. Liksom, även om sen det blir liksom mycket lättare att hantera känslor på det sättet. Ja, och det är att förbereda sig på oförutsedda situationer. Och en del har talat om att ha en plan B. Är det någonting ni har erfarenhet av? Ja, jag tänker så här att det är inte så farligt att gå in i en sån här sal. För att det värsta som händer är att tekniken inte fungerar alls. Och då kör man som du också sa, low tech. Man fortsätter lektionen i alla fall, eller seminariet eller vad det nu är. Och just det här att våga. Sen tänker jag också att just kunna saker och ting digitalt, det är en kompetens i sig i vårt samhälle. Så jag upplever att både för oss universitetslärare men också för våra studenter så är det någonting vi behöver hålla på med. För det kan ju också vara så, som jag pratade med dig Åsa om tidigare, att man gör ett upplägg för ALC-sal och så schemaläggs man i en vanlig sal. Hur gör man då? Ja, och det är faktiskt, skulle jag säga, den största utmaningen. Därför att du frågade tidigare om man kan undervisa studentaktivt i en vanlig sal. Och ja, det kan man, men det går inte lika bra. Jag brukar prata om tidstjuvar. Och tidstjuvarna, om man undervisar i en vanlig sal, de är väldigt stora. För det försvårar diskussion om man förflyttar sig i rummet. Man kan inte visualisera sin kunskap för studenterna på samma sätt. Så att det är absolut en utmaning och där man behöver en medvetenhet från lokalbokning och lärare vilken miljö man faktiskt går in i. Och då har vi kommit till listan. Vi brukar ha en tipslista i det här programmet som sammanfattar hur man gör. Vi har talat om att möjligheten att arbeta studentaktivt till viss del sträcker sig bortom ALC-salarna. Så frågan är då, hur kan man planera sin undervisning så att den blir studentaktiv? Här kommer tipsen. Planera och förbered aktiviteter som uppmuntrar till samarbete. Lär känna utrustningen och tekniken. Involvera studenter i varför man använder sig av studentaktivt lärande och hur man gör. Förbered dig på olika oförutsedda situationer som kan uppstå. Ta hänsyn till olikheter. Utvärdera och reflektera. Och våga prova. Våga prova. Är det något som vi kan se i den här listan som ni tänker är särskilt användbart för lärare? Eller tänker ni att det här kan vara en bra sammanfattning av det vi har pratat om idag? Det är ju ordet våga. Alltså det är kul, det är roligt. Man vinner mycket på det. Och att vara förberedd. Absolut, och jag skulle säga nästan att kunna använda också sina studenter som en kraft i själva lektionen. Alltså det finns så många, också mycket kunskap i rummet, så det är en del som bidrar till att verkligen ha en väldigt bra lektion. Åsa, du nickade. Ja, jag kan bara instämma i allt det som sägs också. Och jag skulle säga att ta hjälp av kollegor också. Askultera, besök en aktivitet i en sån här sal så att man får se och uppleva vad det faktiskt är. Och börja i det lilla. Man behöver inte lägga om en hel lektion. Man kan faktiskt börja i det lilla för att våga. Att man faktiskt är lite modig. Ja, så kort till er nu då och stort tack för ert deltagande här idag i Pep Talk. Men varför ska man använda ALC-sal och arbeta studentaktivt? Jag börjar med dig, Åse. Ja, spontant säger jag därför att det är så mycket roligare, som Annika har sagt här. Det är roligt som lärare därför jag får en helt annan kontakt med mina studenter. Och studenterna upptäcker vilken kraft det finns bland dem och att de faktiskt är ett stöd för varandra. Och det gynnar deras lärande. Christo? Jag skulle nästan säga att för mig är det demokratiskt på det sättet att alla studenter känner liksom att de påverkar just lärandet och det är det som är så magiskt.
Och jag tycker att man synliggör inte bara vad en studentgrupp gör, utan de synliggör för varandra. Och det är också den här kraften som vi pratar om, studenters lärande i en hel stor grupp. Man ser processerna på ett helt annat sätt. Stort tack till panelen som har varit med oss idag. Och tack till er för att ni har hängt med oss i ännu ett avsnitt av Pep Talk som den här gången handlade om ALC-salar och studentaktivt lärande. Det kommer finnas tips på webben om ni går in på Stockholms universitet där ni kan ta del av mer kring hur man kan arbeta i ALC-salar. Men håll också utkik för det kommer fler avsnitt om andra ämnen. Hoppas vi ses igen. Men tills dess, våga testa ALC-salar och studentaktiva arbetssätt.